Välkomna tillbaka till Frölundaborg sommaren 2017. Jag har blivit förpassad idag till någon form av liten sittpuff här som jag har tagit inifrån massörernas rum. Jag vet inte om ni vet vad den här används till i vanliga fall. Nej, inte en aning faktiskt. Nej. Nu fungerar den som intervjustol i alla fall. Ja. Välkomna hit Pontus och Patrik Westerholm. Tack så mycket. Hur är läget? Det är bra. Några dagar kvar till semestern så det är kul. Längtar? Ja, det gör man väl. Ja. Hur spenderar ni semestern då? Blir det här i stan eller? Nej, det blir inte så mycket här utan vi ska åka en vecka till Spanien här nu i början här. Och sen har jag inte planerat så mycket utan vi får se vad det blir av. Det blir en hel del träning. Blir det någonting på hemmaplan? Alltså där ni kommer ifrån? Ja, det blir för mig blir det nog 3 veckor i Karlskrona, det blir det. Eller vad? Sen en vecka i Spanien så. Och ni är ju som sagt östkustkillar då som nu har flyttat till västkusten. Då undrar man ju oundvikligen, vad föredrar ni? Östkusten eller västkusten? Och det är ingen kuggfråga, men tänk er jävligt noga för vad ni svarar nu. Nej, jag vet inte. Jag tycker båda är lika fint. Man är ju uppväxt vid havet och det är hav här också, så det passar ju perfekt. Det känns lite som hemma då? Ja, lite så är det. Ja. Fast det är mycket större och mycket mer trafik, så det är en liten skillnad. Hur, som sagt, ni är från Karlskrona då från början. Hur började allting för er egentligen? Ja, jag vet inte. Vi började väl åka skridskor någon gång, kanske några 3 år gamla. Och sen efter det har vi väl börjat med klubba också. Sen har det bara rullat på, tycker jag. Det har varit kul från första början. Vem var det som såg till att skridskorna hamnade på fötterna då? Ja, det var nog pappa skulle jag säga. Frågade om vi ville testa på det. Och det gjorde vi och tyckte det var kul för första stund. Ja. Var, som sagt, om ni var 3 år gamla så är det klart att det inte är lätt att komma ihåg hur ni kände då. Men när ni var små och liksom, från att ni minns, vad var det som lockade med hockeyn? Nej, jag vet inte. Vi höll ju alltid på att spela bandy. Vi har ju alltid varit 2 ju. Så då har en varit målvakt och en har skjutit hela tiden. Så det är ju bandy och hockey ungefär likadant ju. Så det, jag vet inte. Men för så är det ju då till exempel för ett annat legendariskt tvillingpar här i Frölunda, Joel och Henke. Det blir ju en forward och en målvakt just för det där förhållandet syskonen emellan. Varför blev ingen av er målvakt då? Nej, jag vet inte. Jag tyckte det var roligt att göra mål tror jag än att stå i målet. Så det är väl främst det tror jag. Och, ja. Så bråkade ni då om vem som skulle tvingas stå i mål eller? Ja, lite så var det väl. Det var väl mycket roligare att göra mål än att stå i mål. Ja. Men vi har ju säkert bättre på att göra mål också. Så. Hur sen när ni blir större då, hur var kampen om vem som skulle spela center och vem som skulle spela högerforward då? Nej, det var väl rätt naturligt eller? Ja, det blev rätt naturligt att jag blev center tror jag. Jag var där rätt tidigt och jag vet inte varför egentligen, det bara blev så. Sen har det blivit så resten av karriären också. Men det här med att ni är tvillingar och lyckas, ni är ju långt ifrån det första exemplet. Det finns ju mängder med exempel på tvillingpar som går hand i hand hela vägen. Varför blir det alltid så, tror ni? Nej, jag vet inte. Det är väl, för det första är väl att vi passar väl bra ihop och spela tillsammans och sådär. Sen är det väl en trygghet i sig att ha sin brorsa med sig hela tiden. Men och det är snarare så att man pushar varandra hela tiden snarare än att man kämpar om vem som är bäst, eller hur funkar det? Ja, det blir ju både och det där tycker jag. När man tränar sådär mot varandra då blir det lite tävling och det gör ju att man triggar varandra liksom och blir bättre hela tiden. Och sen kan man ju alltid stötta varandra också om man har det tungt eller sådär. Hjälpa varandra att bli bättre och kanske, jag vet inte vad det kan vara, men kanske slappna av lite extra om man kommer till ett nytt ställe. Nu har vi alltid en kompis med sig. Mm. Karlskrona är ju en hockeystad får man väl ändå säga, men laget är ju till och med etablerat i SHL och så vidare nu, men trots det så är det inga stora NHL-stjärnor som har kommit från Karlskrona. Vad kommer det sig? Är det för klent virke i Blekingar eller? Nej, det skulle jag inte säga. Karlskrona har ju förr i tiden har ju spelat det högt upp i serien och sådär, och det var i Vemhallen så var det ett bra lag, men sen sjunkit om allt längre ner i serien och sådär. Så det tar ju ett tag att komma upp igen. Mm. Men är det någon av er som kommer att bli den första Karlskrona-spelaren som lirar i NHL eller? Jag vet inte, det är alltid en dröm att få spela i NHL och det har man haft ända sedan man började spela hockey egentligen. Sådär. Så det, men man vet ju aldrig. Nej. Det är allt för att nå dit. Varför jag frågar lite om det är klent virke i Blekinge, det är ju för att jag har förstått att ni klarar inte Frölundas fysprofil här under sommaren.
Var det så? Ja, jag tror jag klarade mest. Det var ett test jag inte klarade. Det var ett skridskotest där, tror jag. Okay. Annars har jag varit grön på allt än så länge. Okej, okay, så du är väldigt nära, ja, då? Hur går det för dig då? Jag är också väldigt nära. Jag är röd i frivändningar, men det är bara något kilo. Okay. Sen är jag hopp också, men det tar jag när sommaren är slut. Så ni kommer vara där till 100% när säsongen drar igång? Absolut, det kommer vi vara. Hur är det? Hur tycker ni annars det är att komma hit till Frölunda med den fysträning som är här? För den är ju rätt omtalad faktiskt. Mm. Nej, men det var lite annorlunda att komma hit. Så är det väl överallt. Alla kör väl inte samma fys någonstans var man kommer, utan det varierar liksom. Och, ja, det var tufft från första dagen tycker jag. Sen, det är väl bra att vi kör tufft och att vi liksom utmanar våra gränser varje dag. Mm. Så ja, jag tycker det är positivt. Ni kommer ju närmast från Brynäs då. Vad ser ni för skillnader så här långt på de olika klubbarna? Nej, men jag skulle säga att det tävlas mycket mer här. I varje pass liksom, och man kör, det är alltid någon tävling varje dag liksom och sådär. Så det, så man inspireras mycket av det, och när det är tävling kan man ju verkligen utmana sig ännu mer kanske än om man kör individuellt bara liksom. Mm. På tal om Brynäs så minns vi ju med smärta hur ni var med och spelade bort Frölunda från en eventuell final och ett eventuellt guld i våras. Mm. Hur var det egentligen att spela de där matcherna i våras? Det var jättekul. Det var ju bra drag på läktaren både här i Göteborg och hemma i Gävle. Så det var jätteroliga matcher. Det var väldigt jämnt, så det kändes som att det kunde gå lite hur som helst. Vi drog det längsta strået där i Gävle denna gången, men kunde lika gärna varit Frölunda kanske som vunnit. Men när de här matcherna spelades så var det ju redan ganska mycket snack om att ni var klara för Frölunda, eller ni var på väg hit och så vidare. Mm. Jag antar att ni visste själva också vart ni var på väg någonstans. Mm. Hur var det då när ni stod där på isen? Och... Nej, men det var väl något man försökte glömma bort liksom, och verkligen fokusera på nuet liksom, och vinna matcherna liksom. Och sen då, när ni väl har slått ut Frölunda och inser att ni kanske tar SM-guld och så ska ni lämna kanske då en guldmedaljör för att åka hit till Göteborg, hur kändes det? Ja, man. Så är det i hockeybranschen, man vet aldrig vad man spelar nästa säsong, så är det ju. Men det är klart att det var väldigt kul att lyckas gå till final. Tyvärr så lyckas vi inte vinna finalen, utan vi satsar väl på att vinna den i år istället. Mm. Men ni kände aldrig att ni ångrade er när det gick så bra för Brynäs i våras? Nej, det ska jag inte säga. Jag känner att jag behöver kanske en liten nytändning och lite nytt. Vi har ändå varit i Gävle i 3 år liksom och sådär, och det kändes att det behövs något nytt, och ja, och har vi verkligen fått det. Mm. Om Frölunda bara hade velat signa en av er då? Vad hade ni gjort då? Ja, nu är en fråga om det hade skett, det vet jag inte. Hade ni vägrat eller hade ni ställt krav? Nej, jag vet inte. Vi gillar att spela tillsammans, och det var väl ett, vad ska man säga, hade de bara velat ta en av oss tror jag inte vi hade gått hit kanske. Och kanske inte presterat på samma sätt som, nej, som annars heller då kanske. Okej då, men nu är ni här i Frölunda och ni får jobba med Roger Rönnberg igen, för det har ni gjort tidigare. Hur blir det? Nej, men vi visste ju när Frölunda hörde av sig att Roger var tränare och sådär. Vi hade en landslag och vi gillade han jättemycket för hans ledarstil och hur han är som person också. Så det var ju ett stort plus att vi hade haft han innan. Mm. Håller du med? Ja, jag håller med. Han sätter höga krav, och det tycker jag är viktigt om man vill vinna. Det är viktigt att ha krav på sig, tror jag i alla fall. Mm. Vad har ni satt för krav på er själva den här säsongen då? Eller vad har ni för mål med den här säsongen på det personliga planet? Nej, men det är väl som alla andra. Nej, men att man vill utvecklas och bli bättre hela tiden, och sen givetvis att vi ska komma så långt som möjligt i ett slutspel kanske, och sen ja, det är väl det. Mm. Och så långt som möjligt, det innebär guld. Ja, precis. Ja. Ja, precis. Det är ju guld vi vill ha. Vi hade ju silver förra året. Och det, ja, det suger ju. Det suger ju, speciellt som det blev. Så det är väl bara guld som gäller, känner jag. Har ni sett bilderna från hur det brukar se ut på Götaplatsen när Frölunda vinner guld, eller? Nej, men sist när de vann så vet jag att jag kollade på tv. Och det var ju himla mäktig stämning. Och det var, ja. Jag har sett någon bild där inne på någon tavla. Ja. De brukar vara rätt duktiga där inne på att visa för nya spelare hur det kan se ut, så man har den här målbilden fram till våren. Mm.
Det kan vara ganska häftigt. Ja, absolut. Man har ju fortfarande revanschlusten kvar från finalen. Man förlorar med ett mål som man har kämpat för hela säsongen. Så det, ja. Mm. Om det nu går bra för Frölunda och för er den här säsongen, vad har ni för tankar då när det gäller NHL? Du var lite inne på det förut, men hur går tankarna där? Ja, men man vill bli så bra som möjligt och spela så högt upp som möjligt. Och NHL är ju det bästa man kan spela på, så det är klart att någonstans i bakhuvudet så vill man ju spela där. Men det är en lång väg dit, men någonstans måste man börja, och jag tror det är en bra möjlighet där i Göteborg att utvecklas för att kanske komma dit en vacker dag. Mm. Som det ser ut så nu, vem kommer dit först? Eller går ni hand i hand dit också i så fall, tror ni? Ja, jag vet inte, det är en svår fråga. Det får vi se. På tiden utvisa. Vad har ni för favoritlag när det gäller NHL då? Ja, jag vet inte om man har något favoritlag så egentligen, men man har kollat mycket på Vancouver och sådär. Så det skulle i sådana fall vara det kanske. Ja, jag blev draftad av Vancouver för något år sedan, så det är Vancouver då. Ja, du måste kanske säga det då. Ja. Men det är ju också en klassisk svensk klubb med ett annat känt tvillingpar som har gjort bra ifrån sig. Ja, och Näslund har väl också gjort det bra ifrån sig. Så det... Men det kanske, men Sedinarna börjar bli lite gamla nu, så det kanske är läge att plocka in ett nytt tvillingpar där så småningom då. Ja, förhoppningsvis. Ja. Vem hade ni annars som idol när ni var små då? Nej, det var väl de här Sedinarna. När man såg dem i Modo när de var lite yngre där, och sen Foppa och alla de där var ju stora då när vi var mindre. Sundin. Men det är svenska lirare i första hand som ni har kollat på? Ja, så är det. Mm. Vem tycker ni är bäst i världen i år? Eller nu, just nu? Ja, med det. Det finns otroligt många bra. Crosby. Ja, Crosby eller... Han är alltid jämn och bra liksom. Mm. Joel Lundqvist är rätt bra. Ja, han också. Du, när ni inte hänger här på campus då, vad spenderar ni er tid med? Jag tar det väl oftast lugnt. Ligger hemma kanske och kollar på serier och filmer och sådär. Sen gillar jag ju sport liksom. Golf, tennis, fotboll. Ja. Du har hela Viasat-paketet då? Eller? Jajamän, och sen gillar jag ju att spela fotboll på fritiden också. Och spela golf och sådär. Och tennis på fritiden också. Så där. Allt med boll tycker jag är kul. Har du någon gång under din uppväxt funderat på om det var någon av de andra sporterna du skulle syssla med istället? Eller det har alltid varit hockey ändå som har varit? Hockeyn har jag alltid varit bäst på, så det har alltid varit det. Men när vi spelade för någon vecka sedan mot IFK Göteborg, då känner man att man kanske har valt fel sport ändå. Alltså. Ja, du har ju många år kvar än. Ja, precis. Nej, men hockey har jag alltid varit bäst på, så det har varit lätt val. Ja. Vad säger du? Vad gör du när du inte är här? Nej, men det är väl som under säsongen, så då hinner man inte med så mycket tycker jag inte, utan då vill man mest träna man ju på förmiddagen och sen är det vila sen resten av dagen kanske. Men när man är lite ledig så kan man ju kul att hitta på någonting kanske, ut och bada eller någonting, sola lite kanske. Ja, annars golf tycker jag också är kul att spela. Mm. Om ni inte hade lagt så mycket tid på er hockey då, om ni inte hade haft hockeyn, vad hade ni gjort istället då? Då har vi ju säkert spelat fotboll. Förmodligen. Ja, men vi är lite sportkillar av oss, det är vi. Så ja. Vi valde ju mellan hockeyn och fotbollen när vi skulle flytta ner till hockeygymnasiet. Så. Ja. Då blev det hockeyn. Så. Ja, men det är väl sport som hade funnits. Är det samma för dig? Eller? Ja, jag har funderat på det, vad man skulle gjort om man inte spelat hockey. Det är en svår fråga, men jag har inte redan kommit fram till om man vill hitta på efter karriären. Nej, ni har några år också på er att fundera på vad ni ska göra sen. Precis. Ja. Till sist då, det är slutet av april 2018. Det är fullsatt i Scandinavium, SM-final nummer 7. Vilka möter vi och vad händer? Ja, jag tror vi möter HV. Det går till sjunde avgörande. Och ja, så att jag avgör. Du avgör? I förlängningen. I förlängningen? Ja. Vad säger du om det? Ja, det låter bra. Ja, jag passar fram. Du passar fram då? Ja. Okay. Ja, det låter som en lysande idé. Mm. Då hoppas jag att ni får en väldigt skön semester och sommar. Så ses vi framöver. Gör vi. Ha det bra.